med Yoyo. Simsalabim. Skapa nåt med Yoyo. Med färg och lim. Skapa nåt med Yoyo. Välkomna till Skapa nåt med Jojo. Min gäst idag är min lillebror JJ. Hej! Idag ska vi göra flygplan av papper. Ja! Woho! Vad börjar vi med? Vi tar en titt i min magiska konstlåda. Coco-ett-två-tre. Först tar du ditt papper. Hitta de korta sidorna. Uppfattat. Para kortsidorna med varandra. Håll fast pappret med ena handen. Med den andra viker du pappret. Dags för nästa steg. Nu visa hur man gör. Coco-ett, Coco-två, Coco-ett-två-tre. Vik upp pappret. Hitta den långa sidan. Är det här den långa sidan? Japp. Ta det ena hörnet och dra det till vecket i mitten. Håll ner hörnet med ena handen och vik det med det andra. Ta nu andra hörnet och dra det till vecket i mitten. Håll ner hörnet med ena handen och vik med den andra. Dags för nästa steg. Nu visa hur man gör. Coco 1, Coco 2, Coco 1, 2, 3. Ser du hur det ser ut som ett hus? Ja, det gör det. Vik det nu på mitten med flikarna på utsidan. Lägg det på sidan. Titta, det här är mittpunkten. Vik den och para den med motsatta sidan. Så här. Håll ner i mittpunkten med ena handen och vik med den andra. Dags för nästa steg. Sjung ner på våran sång. Coco 1, Coco 2, Coco 1. På pappret. Och så gör vi samma sak på andra sidan. Hitta den där mittpunkten igen. Ha? Den här. Aha. Vik den och para den med motsatta sidan. Så här. Håll ner i mittpunkten med ena handen och vik med den andra. Dags för nästa steg. Nu visa hur man gör. Coco 1, Coco 2, Coco 1, Coco 2, Coco